Hej allihopa! Konung Adolf Fredrik, officiellt hum linjeskepp. Konung Adolf Fredrik var ett linjeskepp i svenska kungliga flottan. Adolf Fredrik var kung av Sverige från 1751 till 1771. Han var medlem av Holstein-Gottorp-dynastin och blev kung efter sin fars, kung Karl den XII, död. Under den största delen av sitt styre var Adolf Fredriks ledarskap svagt och landet hade problem med intern styrning. Han visade inte mycket intresse för politik och lät sina ministrar och rådgivare sköta de flesta ärenden. Inom landet genomfördes under hans tid ett antal sociala och ekonomiska reformer, men de var relativt små. Han avled i en stroke 1771, och hans hustru, Lovisa Ulrika av Preussen, fortsatte att fungera som regent fram till sin död eftersom deras son, Gustav III, ännu inte hade blivit myndig. Fartyget, som var döpt efter den svenske kungen Adolf Fredrik, konstruerades av Fredrik Henrik av Chapman, en av Sveriges mest berömda skeppsbyggare. Han var känd för sina innovativa konstruktioner, som var både starka och snabba. Kung Adolf Fredrik var ett av Chapmans mest avancerade fartyg. Hon hade en skrovform som var optimerad för segling och stabilitet. Hon var också utrustad med en ny typ av kanoner som var mer kraftfulla och exakta än tidigare modeller. Kung Adolf Fredrik byggdes på Karlskrona Ölogs varv, en av Sveriges största varv. Bygget tog 3 år och slutfördes 1775. Skeppet byggdes av ek och furu. Hon var utrustad med 3 master och 70 kanoner. Kung Adolf Fredrik sjösattes den 6 juli 1775. Sjösättningen var en stor händelse som bevittnades av kungafamiljen och många andra dignitärer. Kung Adolf Fredrik var ett imponerande fartyg som representerade det bästa av svensk skeppsbyggnadskonst. Hon var ett viktigt tillskott till den svenska flottan och spelade en betydande roll i Sveriges historia. Konung Adolf Fredrik deltog i flera sjöstrider under Gustav III kolonnens ryska krig 1788-90, däribland slaget vid Ölands södra udde 1789 och i flottornas utbrytning från Viborg-Skaviken 1790. Gustav III kolonnens ryska krig utspelades 1788-1790 efter att Sveriges kung Gustav III anfallit Ryssland i hopp om att återta förlorade områden, samt att hindra vidare rysk inblandning i Sveriges inre angelägenheter. Kriget avslutades i augusti 1790 med freden i Värölä utan gränsjusteringar. Under inledningen av kriget revolterade ett antal svenska officerare och bildade Anjala-förbundet. I slutet av kriget vann Gustav III Sveriges största marina seger någonsin, då han krossade den ryska skärgårdsflottan vid slaget vid Svensksund den 9-10 juli 1790. Viborgska gatloppet var en utbrytning ur Viborg-Skaviken som den 3 juli 1790 genomfördes av den svenska flottan och den svenska skärgårdsflottan. Den svenska flottan hade seglat in i viken några dagar tidigare för att attackera den ryska flottan, men den ryska flottan var starkare och hade bättre positioner. Den svenska flottan riskerade att bli instängd i viken, men den svenska amiralen, hertig Karl, beordrade en djärv utbrytning genom en smal passage mellan Hogland och fastlandet. Utbrytningen var framgångsrik och den svenska flottan kunde segla tillbaka till Sverige utan att bli förföljd av den ryska flottan. Viborgska gatloppet var en viktig händelse i det rysk-svenska kriget. Den visade att den svenska flottan var modig och skicklig och den bidrog till att Sverige kunde vinna kriget. Under finska kriget 1808-09 ingick fartyget i en svensk eskader som i samverkan med brittiska örlogsfartyg höll den ryska Östersjöflottan blockerad i Finska viken.
Senare i kriget var hon flaggchef för de svenska sjöstyrkorna under motoffensiven mot den ryska armén i Västerbotten sommaren 1809, då hon som första linjeskepp passerade Kvarken. Finska kriget utspelades mellan Sverige och kejsardömet Ryssland. I detta krig fick Sverige stöd från Storbritannien medan Ryssland hade backing från republiken Frankrike, känd som det första franska kejsardömet, samt dess många allierade, inklusive Danmark och Norge. Konflikten var en del av Napoleonkrigen och utlöstes efter att tsar Alexander den första av Ryssland och kejsar Napoleon den första hade ingått fred i tillsikt i juli 1807. En del av överenskommelsen var att Alexander den första skulle attackera Sverige om landet inte bröt sina band med Storbritannien och anslöt sig till Napoleons handelsblockad mot Storbritannien. Kriget fick betydande konsekvenser för både Sverige och Finland. Sverige förlorade östra delen av sitt rike, Finland, till Ryssland. Finland blev således en del av det ryska imperiet fram till sin självständighet år 1917. Efter att ha använt som blockskepp i Karlskrona 1810-11, deltog fartyget i det svenska fälttåget mot Norge 1814. Fälttåget mot Norge var ett kort krig som utkämpades på grund av Norges krav på självständighet i strid mot en union som Danmark och Sverige enats om i freden i Kiel 1814. Fälttåget mot Norge var det senaste krig som Sverige utkämpat i eget namn. Detta gör att Sverige har varit ett neutralt land i över 200 år. Tack för att du tittade!